ännu en härlig dag. Jag ska köra lite gäddfiske och abborrfiske. Hej och välkomna till Manny Maniac-kanalen. Här hittar du det mesta om kajakfiske, kajakfisketillbehör, mat, tester, sportfiskemässor och tävlingar. Välkomna och njut och såklart skitfiske på er! Där och stek fläsk, det är en annan sak. Den utan det här som en sorts midje... Jag spänner åt i midjan här. Och så har du monsterbatteriet här. Det här är för frontmonterade elmotorer. Och stor båt. Och så verkar det jävligt coolt faktiskt. Och blir mer och mer populärt. Längre utan jag gillar 6 fot och 7 fot och sådär. Och kanske 8 fot har jag lite, några gäddspön också då. Ja, det är god vanilj. Oh.